Struken är nummer 5 Ego med Russ. Körs en sändring på 9 Hector Boko, körs av Kim Eriksson. Det mindre än 100 meter kvar till start. Och där har bilen släppt fältet. De är iväg då i kvällens inledande lopp. Nummer 3, Letizia till ledningen med 7 Flight Lane på utsidan. Sedan följer 4 LME Russ i rygg på ledaren. Nu är det galopp för 4 LME Russ. Två hästar långt före de övriga när vi har dem mitt i den första kurvan. Nummer 3, Letizia i ledningen ner där bakom. Nummer 7, Flight Lane. Lucka till tredje hästen, ett re-race. Som fjärde på innerspår följer nummer 8, Gene Shepard. Ledande 3 Letizia till första 500 på 15,5. Ut först i andra spår en bit ner i kön. Nummer 9, Hector Boko. Galopp i femte invändigt för 6, Toxic Trix McKay. Lucka till 4, LME Russ och 2, Vagabond Vic. Mindre än 900 meter kvar för Anders Zackrisson och ledande 3 Letizia som strax ska ut på den sista bort till långsidan. Följde rygg av 7 Flight Lane. Sedan nummer 9 Hector Boko som kommer fram först i andra spår. Börjar få närkontakt med de två där framme i tredje invändigt. Har vi ett re-race. Ut till andra utvändigt nummer 8 Gene Shepard. Varvet på 17,2. Fram näst sist i fältet favoriten 2 Vagabond Vic. Som nu har kontakt finns i tredje utvändigt när vi har dem i slutsvängen. Drygt 400 meter kvar. Nummer 3 Letizia leder. Fortsatt först i andra spår 9 Hector Boko i rygg på ledaren 7 Flight Lane. Som fjärde ett re-race. Nummer 3 Letizia i klar ledning här vid upploppets början. Följs av 7 Flight Lane. 3 Letizia provar att rycka och drygt 100 meter kvar och dryga längden till 7 Flight Lane. 9 Hector Boko. Vi kommer att inleda kvällen med Anders Zackrisson och nummer 3 Letizia. Resultat lopp 1, Bjertorps hästkliniks tvåringslopp 2016 omgång 4. Här segrade nummer 3 Letizia Anders Zackrisson. Tvåa blev nummer 7 Flight Lane Kristoffer Eriksson och trea nummer 9 Hector Boko Kim Eriksson. Ordningsfull 3, 7, 9. Segrande Letizia är uppfödd av Kverty Invest AB Trano som också äger till Kalmars Anders Zackrisson som tränar och kör. Och vi hälsar kretsen kring Letizia. Välkomna till vinnarcirkeln för kvällens första prisutdelning. Varsågoda. Kalmar, som alltid har sol, brukar Anders Zackrisson säga när han kommer till Göteborg och det regnar. Och det stämmer ju faktiskt idag när han är i Mölndal med Letizia som vinner karriärens andra seger i den femte starten. Gratulerar! Tusen tack! Hur känner du just nu? Ja, det är en otrolig lättnad. Det är en häst som jag har jättehöga förväntningar. Och när det strular då så ja, då börjar man tvivla lite på allt möjligt. Så ja, riktigt, riktigt skönt. Vad gör att du har höga förväntningar just på den här hästen?
Nej, hon har alltid haft väldigt lätt för sig, men sen har hon lite egen vilja och lite kvinnlig av sig. Hon har mycket, ja, kan vara riktigt jävla tjuskalle helt enkelt. Men så länge man kör fort så är det lugnt, men när man kör på och kör långsamt, det är nästan omöjligt. Hur vanligt är det bland hästar? Ja, men det är roligt att hon är bättre på travbanan. Här går du att köra lugnt. Hemma, värma innan intervall och sånt. Det är ingen i hela stallet som vill köra hästen överhuvudtaget. Hur tänkte du i loppet då? Nej, jag tänkte jag kör lite från start och sen ser jag hur det löser. Jag hade inte haft något mot vinnarhållet heller, men sen kom det ingen och ställde någon allvarlig fråga. Då tänkte jag köra lugnt och låta henne bestämma lite. Framtiden för den här damen? Nej, men man får ju testa lite helt enkelt och se hur långt det räcker. Men ja, jag har höga förhoppningar om henne. Är det styrkan eller spiden som är hennes bästa vapen? Ja, jag tycker hon har visat det mesta faktiskt. Så det, ja, får henne att lugna ner sig lite så att hon koncentrerar sig på rätt saker så kan det bli roligt. Hur går det för firma Zachrisson hemma i Kalmar? Nej, det flyter på hyfsat tycker jag, men man vill alltid vinna fler lopp och ha fler hästar. Men hur många hästar har du? 27 har vi för dagen, men det finns plats för många fler. Och, ja, jag tycker det flyter på hyfsat, men sen, det handlar om att vinna. Det är då man syns, och då är det roligt att presentera sådana här tvååringar. Stort grattis för detta. Tack ska du ha. Letizia och Anders Zachrisson vinner det första loppet som var ett tvååringslopp. Det är ju i den här fina serien Bjertorps hästkliniks tvååringsserie. 50 000 kronor är det till första pris till Letizias ägare som är Curti Invest i Tranås. Och här kommer kvällens första segerflering i Bjertorps hästkliniks tvååringsserie nummer 3 Letizia. Tränad och körd av Kalmars Anders Zachrisson. She gives me love and affection, baby.